Ja, lokalfotbollen på Myggvallen, damtrean. Fränsta tar emot Söråker, tar ledningen med 1-0. Men sen vänder gästerna och vinner med 2-1. Tränar Mikael Dahl, Fränsta. Mm. Berätta lite om matchen. Vi börjar bra tycker jag. Vi får med målet. Hade du några fler chanser? Men det är inte det, är det sista lilla som inte riktigt är där tycker jag. Ja, det länkade inte ihop riktigt. Nej, det är... Min personliga, jag tror att det är för mycket matcher. Att vi... Det ska man inte skylla på, men det har varit en lång serie. Ja, och sen har en kvar också innan vi får gå på sommarlov. Ja, nej, det börjar. Jag tycker det känns som att det är lite slut i tanken. Ja. Men ändå är ni ett ribbskott från något poäng. Ja, absolut. Idag. Och det hade väl inte varit jätteorättvist mättet heller. Vem var som skötte ribban där? Alma sköt ett i ribban, det var en frispark det va? Ja. Ja, och så var på slutet där. Ja, just det. Så. Ja, nej, så att, men det är ett fall framåt från två föregående matcher i alla fall. Det tycker jag. Ja, ni gjorde en riktigt bra match mot Kovran när vi var här senast då. Och sen var det väl en som inte var på topp då. Så ja, precis. Ja, efter Kovran tycker jag vi har tappat lite. Men det är väl så. Ja. Det blir slut. Vad säger de? Ja, nu har ni en match kvar, men vad säger du om er insats så här långt under våren? Det är jättebra. Helt, ja, mer än vad vi trodde faktiskt. Det tycker jag. Vi har spelat bra fotboll och vunnit matcher, så att det är bra. Ja. Och idag kan ha fått poäng med fast ni inte spelade, så det är jättebra. Ja, precis. Brukar vi lämna ut, så vi har fått med oss en sån förut. Och så att, men, ja, det är bara nya tag. Ja. Vilka vill du berömma lite extra idag? Oj. Det var ganska jämnt överlag skulle jag säga. Ingen som stack ut det extra. Har du någon? Nej, jag tyckte det var ganska jämnt överlag. Ja. Nej, men det är inte inställningen. Alltså, vi kämpar och sliter, men vi får inte till det riktigt. Nej, det var sista passet och ni hade ju ett bra försvarsspel. Det hade mig svårt att tränga igenom. De gör ju för sig två mål, men det var ju en frispark som sagt och så en... Ja, en lång boll de kom igenom. Alltså, men annars så tyckte jag ni stängde igen bra där. Ja, absolut. Det att vi liksom kändes lite uddlös framåt ändå. Vi ville ha mer tryck framåt. Ja. Men det kommer nya matcher. Ja. Ja, men då tackar vi för våren om vi inte dyker upp på tisdag. Man vet aldrig. Ni är välkomna. Vi är ju bortres, men man kanske kommer tillbaka. Ja, ja, ja. Det är så här fint väder. Bra fotboll på Myggvallen. Ja, det är inte fiskan. Ja. Kanonfin plan. Och du, det var väl över 100 pers idag på publiken också. Var det så? Ja. Fan, roligt. Synd att vi inte vann då, men ja, de får komma tillbaka. Ja, men då måste de komma tillbaka och se vinna. Exakt. Ja. Ja, men då tackar vi för ikväll, Micke Dahl. Tack själv. Tack.